Under söndagen fortsatte vallåkarträffen på Enok Thulins flygplats. Flera fordon hade flyttats för att göra start- och landningsbanan fri för dagens maskiner, flygplanen. Över 40 plan deltog i flygshowen som publiken kunde njuta av i nästan 4 timmar. En av de som deltog var Jan Emilsson. Hans plan, en Sukhoi 29, är byggd för akrobatik. Jag gjorde ju ganska många manövrar. Jag flyger i takt till musiken så att det flyger sig på gehör. Jag har ju ett förutbestämt program. Men sen flyger jag i takt till musiken så att publiken ser att jag flyger i takt till musiken. Men vad är det man ska tänka på när man flyger och sånt här? Att inte flyga för nära publiken och att hålla uppe tempot. För det har jag ändå bara 6-7 minuter på det att visa att du är riktigt duktig. Och hur gick det? Det gick skitbra. En annan som också vet hur man snurrar är Stefan Frisk. Hans loopar, gjorda i segelflygplan, har tagit honom hela vägen upp till Guinness rekordbok. Från 1000 meters höjd gjorde Stefan 24 stycken loopar. Och under dagen bjöd även han på konståkning i luften, parallellt med sin flygpartner. Hur gick uppvisningen här idag då? Så där, det var lite regnigt och lite blåsigt på höjd där. Så lite svårt, men vi fick ihop det till slut så det funkar. Det är avancerad flygning med segelflygplan. Man flyger synkront kan man säga, så vi gör samma saker samtidigt med 2 segelflygplan samtidigt då. Man får ju tänka sig för så man inte glider in över publik och sådär, utan man måste ju hålla sin uppvisningslinje då. När klockan närmar sig 3 kom avslutningsbesöket som alla hade väntat på. Direkt från en flyguppvisning i Roskilde på väg till Ronneby kom showens final. JAS 39 Gripen.